Vad är grejen? Alla gör det ju. Ja, inte alla. Mm. Nej, men du fattar. Har du någon tjej, Fredrik? Va? Fredrik? Filip heter jag. Ja, Filip, har du någon tjej? Nej. Någon på gång? Nej, inte vad jag vet. Ska du ha? Nej, tack, det är jättebra. Någon måste ju hålla koll på er också från de små timmarna. Men har du varit singel länge, eller? Ja, det skulle man kunna påstå. Hur länge då? Det är faktiskt så att jag aldrig varit tillsammans med någon. Helt ärligt. Vadå, aldrig? Nej. Men du har strulat och så, eller? Alltså, han kanske inte får prata om det. Jag är så oskuld man bara kan bli. Så att nu vet ni det. Men det där kommer lösa sig. Ja, du ska inte hålla på och oroa dig över det där. Ja, fast tyvärr så är ju samhället konstruerat så. Alltså, det är ju bara att kolla på alltså, vilken high school-film som helst, liksom. Får du inte ligga så gör du ingenting. Framförallt om du är kille då. Vilket är så jävla tragiskt. Alltså, det viktigaste är att man själv känner att man är lycklig och framgångsrik. Mm. Inte vad alla andra tycker. Skit i det. Men samtidigt så mår man ju väldigt bra att vara nära någon också. Ja, om man vill ligga då, hur gör man då? Jag tittar inte på mig, alltså. Jag har ingen aning. Men hur kommer det sig att du aldrig träffat någon då, tror du? Jag vet inte. Det är inte så som att jag inte har träffat någon, eller vad man ska säga, men jag har bara aldrig lyckats få till det, liksom. Alltså, det här låter ju jättekonstigt, men ja, alltså, min hjärna får liksom för sig att människor inte tycker om mig, typ, och så, ja, jag vet ju att det inte är så helt logiskt, men jag kanske bara inte är en sån kille som tjejer blir kära i. Fast om du tänker sådär så... Vad gjorde du sådär för? Jag vill bara hjälpa till. Hjälpa... Tror du på allvar att en kyss är lösningen på alla problem, eller? Alltså, när jag var 13 så ville jag inte ragga på tjejer och sådär. Det kändes bara fjantigt och meningslöst och som alla försökte vara någonting som de inte var. Sen tror jag var rädd bara för att bli vuxen, alltså. Det var som att alla bara växte iväg från mig och sen så kunde jag inte komma ikapp. Jag visste inte var jag skulle börja, liksom. Jag tyckte du var modig som berättade förut i alla fall. Jag orkar bara inte ljuga. Alltså, det är ingen som tycker något dåligt om dig för det där, liksom. Nej, jag vet. Men det är så löjligt bara, alltså. Det är som alla går omkring och bär på värsta hemligheten och man är den enda som inte vet om den. Det är en sak att vara rädd för att vara sist. Så det är en helt annan att faktiskt vara det. Du är inte sist. Nej, jag vet det. Kommer när det kommer. Ja, fast det gör ju inte det. Har du aldrig varit nära ens? Jo. När då? Med dig. Men du kan ju heller inte ta på dig ansvaret för hur alla andra beter sig. Du tänker för mycket. Ja, jag vet. Ska du med och bada? Jag har inga badbyxor.